Hej, Katarina Nordmark från Länsstyrelsen Värmland. Vi har startat upp ett projektnätverk för den digitala agendan i Östersjöregionen. Och det har vi gjort med hjälp av projektmedel från Tillväxtverket. Inom ramen för detta projekt kommer vi att hålla en del nätverksmöten och konferenser. Och vi vill väldigt gärna uppmärksamma er på det här, bjuda in er. Det är jättekul. Vi vill nå de som är intresserade av digitala agendan. Vi har en konferens i 24-25 oktober i Karlstad. Den kommer att handla om tillit och säkerhet. Och det blir då en två dagars som det kommer att handla om allt från antagonistiska hot till sociala medier och och även framtidsaspekten gällande det digitala samhället. Så om ni går in på digitalagendabsr.eu, så det är Digital Agenda Baltic Sea Region.eu, då kan ni få se lite mer information. Där kommer vi även att lägga ut om nätverksträffarna som vi ska ha. Vi har haft någon, men vi kommer även ha fler inom olika områden. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Då tar vi och gör samma sak här igen. Rulla maskinen. Är det någon som har en fråga? Åsa Pettersson. Eller Pettersson. Var det någon fråga här först under tiden? Ja, har Värmland en digital agenda själv? Alltså, jag förstod inte riktigt om det utgår från en egen handlingsplan så att säga, eller om det här är ett steg i den riktningen. Jag har inte riktigt med på det. Vi har precis påbörjat jobbet med att ta fram en regional digital agenda. Men vi har också hållit på i lite olika projekt, så vi har erfarenheter från Nordsjön som vi vill också föra över till Östersjön. Så att, vi jobbar med det helt enkelt. Och vi vill även få hjälp och idéer om hur andra jobbar med det. Så att det är därför vi har det här nätverksprojektet också. Och jag glömde nämna att partners är Länsstyrelsen Örebro och Länsstyrelsen Östergötland. Så att vi är inte ensamma i det här. Bara ett litet tips. Vi är fyra länsbibliotek som är med i det här regionala digitala agendabetet som har öppnat en intern Facebook-sida. Och är det någon som kontaktar mig på Regionförbundet i Kalmar så släpper jag gärna in er på den.